Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå, Dynamikkompaniet i Boden. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra. Hörrni gott folk. Det här avsnittet blir inte på video, som ni vet. Och samtidigt så blir det inte ett jättelångt avsnitt för jag har haft väldigt mycket att göra. Dessutom så har jag en väldigt tung inspelning på tisdag. Då kommer fortsättningen på Björns avsnitt. Fast den här gången då är det hans fru som kommer att berätta hur hon upplevde allt det här med att förlora en son, Olof. Så ni som inte har lyssnat på det avsnittet kan jag varmt rekommendera avsnittet med Björn. För ja, som jag sa, det är en av de svåraste avsnitten. Eller den svåraste avsnitten jag har spelat in faktiskt. Det var svårt. Man vart tagen. Man vart rör. Jag fick kämpa för att hålla emot tårarna och verkligen liksom inte få han att känna att det är ännu mer jobbigt att jag blir kanske ledsen och så. Utan det var ett väldigt, vad ska man säga, rörande och svår avsnitt som jag har sagt. Och som ni vet så är jag ju väldigt insatt i olika saker när det gäller inom sjukvården och så. Så att det kommer att komma ett avsnitt om LARO inom psykiatrin. På hur de bemöter och behandlar folk på LARO på Bergnäset i Luleå. På hur personalen är bland annat. På hur de försöker påverka och hur till och med apoteket beter sig när vissa människor ska hämta ut sina mediciner. Och så vidare. Och att de lägger sig i då apoteket i hur hämtning, dosering mer eller mindre ska vara. Och ska hålla på och försöka ändra saker. Till exempel vi säger, ja, du har fått hämta ut din medicin lite tidigare någon gång för att du ska resa bort. Eller någonting. Och då är det ett par dagar eller en vecka innan. Då har du givetvis kvar medicin. Det är ju inte så att du börjar äta upp medicinen samma dag du har hämtat ut den. Utan om jag hämtar ut den en vecka innan för att man reser bort till exempel. Då ska jag ju börja äta den veckan där jag skulle ha hämtat ut den. Som vanligt. Och då att apoteket ska börja tjorva och säga nej men du hämtade ut medicinen tidigare. Du får, jag har pratat med LARO att de får skjuta fram det en vecka istället för 4 veckors intervall så ska det vara den här gången 5 veckor för du hämtade en vecka innan. Apoteket har inte någonting med det att göra. Utan det är någonting mellan patient och läkare. Eller inom vården. Så att, och hur de försöker hitta på saker som inte heller riktigt stämmer. Och det är ju inte all apotekspersonal utan det är en specifik person som har ett sånt där beteende. Men det är sånt där som kommer att komma i något avsnitt längre fram. Jag sitter nu och spelar in det här måndag, idag 27 april. Och podden ska släppas 19.00. Men det här sitter jag och spelar strax efter klockan 18. Så att ni förstår, jag har haft väldigt mycket att göra. Och jag försöker så gott jag kan. Men jag måste då i alla fall då säga så här att jag är så otroligt tacksam att vi är över 5000 som lyssnar och följer och laddar podden. Alltså, jag fick en sån här att det kom upp 5000
alltså när jag passerade från, kom upp på 5000. Och nu börjar det närma sig 5100, så att det är ju bara kul att se att intresset finns och att podden växer sakta men säkert, och det är jättebra och jag är så nöjd och jag är så glad. För jag hade inte förväntat mig att det skulle vara så här pass många som vill lyssna överhuvudtaget alltså. Så att jag är supertacksam. Och jag kan säga att det är ingen dans på röda rosor och ha podden med allt runt omkring, alltså boka gäster, se till att podden kommer upp nu när man spelar in video, boka in gäster, lokal och allt sånt där. Plus att sköta sociala medier som jag har sagt tidigare. Det blir ganska mycket, för jag håller ju på med annat också heltid på sidan om och så där. Men jag ger inte upp, jag fortsätter. Och ibland så kanske det kommer ett litet mer sånt där sporadisk eller avsnitt som det här. Men det är för att sen har det varit superstruligt med utrustningen. Sen jag fick byta iPad från jag hade en nyare och nu är jag lite äldre, så har det inte funkat med ljudet så som det ska vara. Och man har hört gästens ljud jättebra. Min röst har hörts för lågt och det är inställningar och jag har köpt adaptrar och jag har gjort inställningar och allt sånt där som det ska vara. Men det är när det är lighting, då är det strul, för jag testar med telefonen, inga problem. Så att men så är det. Och när jag spelar in video, givetvis, då spelar jag in med telefonen. Sen har jag ju sådana här trådlösa mikrofoner. För ljudet går ju in den vägen till telefonen. Och så sen har jag ljudet från mikrofonerna, de här vanliga poddmickarna som går in i Röde Procast. Så skickar det då som spelar in det på iPaden. Så att det är lite, och det är på grund av att det är för stora kostnader om man ska köpa en sån här grej där du kan koppla både kamera och det här för att få ljudet synkat och alltså. Då valde jag den enklare varianten, billigare varianten, för som ni vet så finansierar jag ju allt det här från min egen plånbok. Och det enda som är ju med samarbetspartner ABF, då får jag låna lokal. Och nu när Dynamikkompaniet, då är det lite ljud, kanske redigering om man behöver på ljud, alltså lägga in musik och sådana saker som vi får se hur det blir här i framtiden, och kanske någon kabel och lite sånt där. Men det är ju många bäckar små och vi är många som tycker om podden. Så att jag tycker att det känns kul i alla fall. Så att man får väl se kanske längre fram man får någon annan slags samarbete och så där, så att man får lite, man kan växa ännu mera och så. Så får vi se här vad vi ska ha för gäster, för det är mycket det här också som jag har berättat för. Jag bokar in folk, de dyker inte upp, de ringer inte alltid, eller så ringer de i sista sekunden. Försökte få ihop det med en domare faktiskt där från tinget också. Det vart ju inte till riktigt, för de hade ganska mycket att göra. Men det är ju sånt där som avsnitt som är planerade som kommer att komma längre fram, så vi får se. Folk säger att de ska höra av sig, de hör inte av sig. Däremot så har jag fått faktiskt svar från BRIS, Barnens rätt i samhälle, att de har fått grönt ljus för att spela in ett avsnitt. Så där ska vi boka in och det ska bli superspännande med ett sånt avsnitt, tror jag. Så att man får se lite annat
och få ta del av den kunskapen de här människorna som jobbar med det här, med BRIS och sånt där, har och kan berätta hur det ser ut och hur det är och utvecklingen och allt sånt där. Så att det ser jag fram emot faktiskt också. Sen ska jag ju nu, ABF har ju flyttat färdigt. De hade invigning av sina nya lokaler förra veckan. Det kunde tyvärr inte vara med på. Jag hade ju planerat att vara det, men det drog ut på tiden. Det andra jag höll på med, det som jag höll på att göra, så att det vart inte av. Men jag ska gå förbi där. Jag skrev det att jag ska gå förbi där någon dag här och titta, och så ska vi sätta oss ner och planera, för de ska ju också spela in ett avsnitt faktiskt med podden för att berätta vad ABF är och sånt där. Och ja, lite allt möjligt, så att man får ju se hur, vad ska man säga, hur utvecklingen och hur framtiden ser ut. Vad som kommer. Och så ibland får man ju göra lite ändringar, tänka om och så vidare. Men det är faktiskt i stort sett ett heltidsjobb nästan. I många aspekter. Många kan ju tycka, men det är inte så mycket. Du sätter och trycker på play och du gör det och det. Men så är det inte. Det är så mycket runt omkring. Det ska kopplas, du ska testa utrustning, du ska boka som jag har sagt, du ska fundera på ämne. Eftersom den här podden är ju så pass äkta, alltså så äkta som möjligt vill jag hålla podden. Där jag inte redigerar någonting eller klipper. Och det har jag ju berättat förr också. Och det finns ingen manus, utan jag pratar med den som ska komma till podden och vara med. Och då berätta din livshistoria, det du vill prata om, och så tar vi det från det. Och det är så man har byggt alla de här avsnitten och all konversation. Jag skulle ju ha fått vara med också som statist på en serie som höll på att spelas in här uppe, men jag hann tyvärr inte det heller. Jag fick på grund av att tiden fanns inte till. Så då fick jag ju, och dessutom så de hade skrivit dagen innan och jag svarade dagen efter. Och ja, så att det vart ju lite sent. Men det kommer fler tåg. Det kommer fler tåg, så att då får man ju se då vad det blir av det. Men då får man ju, kanske en ny chans längre fram. Får man testa på den biten också. Så att det ska bli kul. Sådana grejer ska vara kul. Ja, så att ni vet lite grann. Jag ville bara sätta mig ner nu och berätta lite då på vad som är på gång eller tankar och sånt där. Jag sitter och kollar. Så då vill jag dela det med er. För jag tycker att det är viktigt att, eftersom jag gör det här för lyssnarna, jag gör det här för de som vill lyfta fram sina historier och så vidare, så har jag inte, det är som det är. Om ni tycker att jag är lite förvirrad, så står det, jag fick ju faktiskt nu ett mejl tidigare här från Podbean. Det står: Hi there. On behalf of the entire Podbean team, we want to congratulate you on reaching 5,000 downloads of your podcast Norrlands Skuggsida. Så det var ju kul. Sen, min engelska är väl den som den är, men det blir en salig blandning i huvudet, måste jag säga. Att jag tänker på svenska, på spanska, på engelska ibland, och lite italienska. Ja, lite allt möjligt sånt där. Och ibland när jag ska svara så kommer ett ord på engelska, eller så vet jag inte vad ordet heter på svenska. Så jag bara, men det på engelska är det så här. Vad heter det på svenska? Och vice versa. Så att det är lite,
ja, vad ska man säga? Det blir en salig blandning i huvudet på en. Och ja, många säger, men det är för att du börjar bli gammal och sånt där. Jo, jag börjar bli gammal, men jag var ju, ja, det är så bara. Det har kanske inte med åldern att göra riktigt. Det kanske har med att man tänker för mycket ibland. Kanske, jag vet inte. Det är väl något sånt. Det är väl en blandning och en salig blandning av allt. Men, och jag har uppmanat faktiskt er så många gånger att skriva frågor, mejla. Och är det någonting ni själva känner att ja, men jag vill berätta min historia. Tveka inte. Skicka iväg ett mejl på poddens sida eller på sociala medier så tittar vi på det. För jag säger så här, alla historier, alla har någon historia att berätta och alla bär vi oss med oss någonting. Så att det, och man ska inte känna, nej men min historia, det är ingen som vill lyssna på eller det är ingenting och det vet man aldrig förrän man berättar om den. Och du gör det kanske, man ska tänka så här, jag gör det inte för andra. Eller jag gör det för andra också, men jag gör det för min egen skull också. För att berätta sin historia, sätta sig, kräver mod. Och de som gör det är jag så otroligt tacksam över. Att de anförtror det till mig, till podden, att berätta det svåra man har varit med om. Eller det tragiska man har varit med om. Så att jag tycker att det är väldigt ärofyllt. Och så jag säger, ingen historia är mindre värd än någon annans, den andra historien. Man ska inte jämföra heller. För vi människor, vi tänker på olika sätt. Vi reagerar på olika sätt också. Så någonting som för mig är ingenting kan vara jättemycket för någon annan och vice versa. Så att man ska aldrig underskatta någon annans berättelse. Sen är det någon där ute som är duktig på eller vet hur man gör för att komma vidare med den här boken som jag håller på med. Och ni jättegärna tipsa mig och ge mig råd och sånt där, för jag har kommit ganska långt. Jag har gjort olika varianter och det finns ju sammanlagt har jag gjort. Det är inte fulla kapitel utan det är ju som jag har sagt, det är ju förslag till alla kapitel, alltså hur man kan bygga upp det och hur man gör. Då har jag ju, på ena har jag gjort 9 kapitel och på det andra förslaget har jag lyckats göra så många som, ska vi se, där jag har utvecklat det mer och så. Där har det blivit 10, 11, 12 på någon. Så att för man bara, ja men just det där måste jag lägga till och då blir det som att man lägger till det och så ja just det, och det där också och så vidare. Så att man sitter, medan man sitter och skriver så kommer, när man har skrivit färdigt och ska rätta och allt och just det här kommer jag på, det här ska ju vara där och det här var då och det var så och så. Så att det är ju inte, det är faktiskt ganska krävande att skriva och tänka och så vidare. Så att det är ju, och sen ska jag börja med en process också. Så ni vet, eftersom jag sökte att få min sjukdom som en arbetsskada. Sorry, jag har glömt att dra ner ljudet på telefonen. Jag försökte få det här till en arbetsskada, alltså att det ska bli en arbetsskada eftersom det räknades ju som en arbetsskada. Eller de sa att det var genom arbetet jag måste ha fått det. Så har jag då gjort så att jag har kollat närmare lite och nu ska jag försöka få då tid hos läkarna här så att de ska
skicka en remiss till Umeå där det är specialister på det här med asbest. Att när man har fått cancer genom asbest. För förut var det ju så att de ville ju veta specifikt på vilken arbetsplats eller vilket ställe jag hade varit på där jag har fått asbesten ifrån. Och jag kan ju säga att det är omöjligt att veta. Det är omöjligt att veta. Hur ska man veta det? Alltså, jag vet ju inte, för det här kan ju ligga latent i kroppen i 10, 15 år, 20 år innan det bryter ut. Så att nu har det kommit någon ändring tydligen, att det finns ingen preskriberingstid och så vidare på det, och då har man anmält det till försäkring också. Då, om man får det här, då kan man tydligen ta upp det igen fast tiden på försäkringen har gått ut och sånt där, för att man har hittat nytt. Ja, jag är inte så insatt i det, så att jag måste ju hitta någon som kan hjälpa mig med det också. Så att det är inte bara att göra. För det är mycket, vad ska man säga, mycket pappersgrejs. Så att och komma ihåg datum och komma ihåg vem man jobbade med då och där. För jag har ju 2 kollegor som jobbade på ett ställe som jag jobbade på också, som gick bort i cancer. Ena fick ju cancer i strupen och den andra kommer jag inte ihåg vad som fick cancer. Och så sen är det andra på de här arbetsplatserna jag har varit på som har fått cancer och sånt där. Som LTU, till exempel Luleå tekniska universitetet, det är ju jättegammalt byggt och det är ju kulverter och allt sånt där. Så att ja, någonstans, så att det är ju tur i alla fall. Så vi får väl se, för då kanske man får den hjälpen man behövde, alltså den ersättningen man skulle ha varit berättigad till och sånt där. För jag fick inte en krona av försäkringsbolaget. Men det har jag ju berättat tidigare på. Så det är lite grann på, jag tänkte bara ta en sån här, det här gör José nu, eller det här håller han på med och sånt där. Det blir väl mycket nu också engagera sig inför, alltså fortsätta innan valet och så inför valet också. Det blir väl, man ska stå på stan och lite sånt där. Och så ska man ju då kanske, jag har varit nominerad till lite olika grejer då. Så alltså vi får väl se hur det blir med den biten, och jag brinner ju för de här sociala frågorna och sånt där som ni vet, så att jag kommer ju att fortsätta försöka få fortsätta inom där jag sitter som förtroendevald inom viss nämnd, och med min politiska arrangemang ska jag fortsätta med. Faktiskt, fast ibland så blir man faktiskt ganska trött också. Det är att folk, jag får ju meddelanden och kommentarer och allt möjligt. Så att det tar ju på en också, men jag brukar tänka så här, det är folk som inte kanske tänker längre än vad näsan räcker. När de skriver allt möjligt åt en. Men det var ju som när jag kritiserade våra kära Luleå Hockey. För jag tyckte att de inte spelade som de skulle, semin där mot Skellefteå. Och då gick jag ut och sa det på min privata TikTok. Och då sa jag, men jag tycker att de spelar inget bra och så vidare och så vidare. Och så var det ju folk bara, var det någon bara, men åk hem. Man bara, jag är hemma. Så vart ska jag åka? Eller lite annat. Och det var faktiskt en som hade skrivit, det är kul att se någon som kan, vad ska man säga, gratulera motståndarlaget till vinsten. Jag bara, men det är väl en självklarhet att man gör. Om man
tycker att de har förtjänat att vinna och att de har vunnit på rättvisa och allt sånt där. Men det är mycket sånt där. Men det gav ju ganska mycket visningar. Jag hade väl över sammanlagt på alla videos 50 000 visningar. Det är så att det är ju ändå lite grann. Men det där gör jag ju bara för att jag tycker att det är roligt. Det är ju inte så att jag gör det för att jag tycker, ja, för något annat, utan jag gör det bara för att det är lite roligt sådär och ja. Men så är det. Så att jag vet inte. Jag sitter här och tittar ut genom köksfönstret och stör mig på att folk springer i trappen och smäller i dörrar. Har gjorts hela dagen. Alltså det är 4 lägenheter där jag bor i trappuppgången. Och 2 lägenheter är då privata hyresvärdar och 2 är det företag. Och det är de här företagslägenheterna det springs som jag vet inte vad alltså. Men det är ju, ja, det är ju folk som bor bara i 6 månader eller 3 månader och så sen flyttar de. Vi har ju 2 till sådana lägenheter i fastigheten så att för vi har ju 4 lägenheter i min trapp, 2 lägenheter i mitten. Nej, 3 lägenheter i mitten tror jag. 2 eller 3, kommer inte ihåg. Och längst bort där min kära granne bor. Eller alla är ju mina kära grannar, men min vän, min kompis, han bor ju där i trappuppgången där längst bort och där är det 4 lägenheter också tror jag. Så att det är 10 lägenheter i den här fastigheten. Så att, men hörni, vet ni vad? Så jag har kommit på en annan grej. Ja, så var det är ju då 4 företagslägenheter. Så om inte lite, eller inte 5 till och med. Vet ni vad? Jag måste rekommendera er att gå på grekiska grill och bar. Om ni inte har varit dit. Jag var med min son och käkade lunch förra veckan. Gyros. Och jag kan säga, det var riktigt, riktigt gott. Jag har ju varit där och ätit tidigare också. Men jag måste säga, uteserveringen som håller på att bli där är riktigt fin. Och personalen är väldigt trevlig. Väldigt, väldigt trevlig. Och det är väldigt, väldigt god mat. Så att ni som inte har varit på grekiska grill och bar i Luleå än, då missar ni nog, måste jag säga. Så dit måste ni. Alltså, det är inte ett måste, det är frivilligt, men jag säger, ja, ni missar nog om ni inte har varit där. Har ni gott folk, jag har inte så det jätte mycket att tillägga så just nu, förutom att jag är väldigt trött. I huvudet är jag väldigt trött och jag ska nu då ha dragit ut 10 minuter. Klockan är 10 över 19:10 klockan, måndag 27 april. Och det här ska ju släppas nu direkt. Jag har avslutat. Och som sagt var, det är på gång. Nästa måndag förhoppningsvis. Då kommer fortsättningen med Björns fru om deras tragiska och hemska historia. BRIS är på gång nu när de har fått OK från huvudkontoret. Och så lite annat faktiskt kommer. Så får vi ju se. Ja, Laro kommer där också. Eller ett avsnitt om Laro och psykiatrin kommer. Sen får vi ju se. Sen får vi ju, det är ju sommar. Jag hade jättegärna vilja veta. Vill ni ha något avsnitt under sommaren? Eller ska vi göra som förra året att vi hade ett sommaruppehåll på ett tag där? Att man har uppehåll från juli till början av september. Eller ja, hur var man nu
från att semestrarna börjar tills de har slutat, industrisemestern och allt sånt där. Eller ska vi, ja, eller ska jag bara kanske släppa något avsnitt? Då kanske det inte kommer avsnitt varje måndag. För jag tänkte jag måste få vara faktiskt, känner jag, lite, ta igen mig lite grann under sommaren också. För det blir ganska väldigt påfrestande med allt. Det blir mycket och jag funkar ju så här tyvärr på grund av mina sjukdomar och så att håller jag igång 2 dagar igång hela dagen från morgon till kväll, då är jag helt tom på energi och måste ladda batterierna. Då sover jag en hel dag nästan. Och det har ju läkaren sagt att det är på grund av att min kropp inte orkar riktigt och då måste jag, om man tar ett exempel, jag städar, dammsugar, skurar, diskar, tvättar, går och handlar den dagen. Dagen efter, då ligger jag. Så då är jag så slut. Och det är ju inte så att jag väljer det utan jag blir som, jag kan sitta på soffan eller sitta vid bordet och sitter jag och halvsover. Alltså jag somnar. Så slut blir jag, utmattad kanske man säger. Så att jag tänkte, ja, det finns ju ändå en hel del avsnitt att lyssna på podden. Alla kanske inte har lyssnat på alla avsnitt. Jag tror att det är ett drygt, vad ska det vara? Och jag har ju bara hållit på i 1 år och 2 månader, lite drygt, med podden. Och så att ja, det vill jag veta för jag anpassar mig efter er på vad ni tycker. Det är alltså, ska vi se här. Det är hur många? 46 avsnitt med morgondagen, den som kommer nästa måndag. Så att det är ju en hel del. Och första avsnittet på podden släpptes 23 mars 2025. Så att det är ju, vad ska man säga, det är en hel del. Men jag anpassar mig efter er som jag sa. Ni får välja om ni vill ha, om ni tycker att man ska göra ett uppehåll under sommaren som man har gjort. Eller om ni vill ha ett avsnitt varannan måndag under sommaren. Och då får jag ju lite vila i alla fall. Och så. Eller att vi inte har något avsnitt. Ja, det är som, ja, jag vet inte, det är svårt att bestämma riktigt hur man ska göra. Men jag vill bara att ni ska vara nöjda. Så ni vet. Det här kanske inte var super roliga avsnitt att lyssna på. Lite mer informativt och lite mer så här. Ja, men det är det som är. Och så jag ser fram emot nu det som kommer och jag ser fram emot hösten för där har jag lite större planer och jag hoppas att man ror dem i hamn så ni kan få spännande gäster att lyssna på, inte bara på den här tråkmånsen som sitter här. Så att, ja, och sen ska jag ju givetvis fortsätta med min livshistoria. Men den har jag ju, ja, jag är ju inte riktigt klar. Det är en hel del att prata om. Alltså det blir varje gång man ser någonting som jag såg det här grannfejden. Och då handlade det om Vojakalja, tror jag att det hette, med Esa Arano. Om den konflikten som var där uppe. Jag bara, där var jag och jobbade faktiskt. Och så vidare. Alltså jag har väldigt många historier om saker som har hänt, som jag har varit och jobbat på eller man har varit med om och sånt där. Så att det är en hel del. Man kommer inte på dem så här bara hela tiden utan det är, alltså man kommer ihåg vad man har gjort och allt sånt där. Men vissa saker så blir jag just det där också. Och bara, ja, just det. Och det där var ju den. Och det var det ja. Och så där. Så att man kommer in på de sakerna.
Nej, men det är det, så ni vet. Nu ska jag inte uppta eran tid något speciellt mycket mer. Det är drygt 40 minuter. Det här avsnittet på typ ingenting. Jag ber om ursäkt för det, men och jag säger så här. Var rädd om varandra där ute. Och det här är ett samarbete med ABF Norr i Luleå och Dynamikkompaniet. Var rädd om varandra där ute. Kärlek och respekt. På återseende. Tjingeling.